Nu har vi nästan då AB och C igen, men nu har vi multiplicerat med 4 där istället. Som jag har gått igenom i min genomgång då, så kan man byta platsen på dem. Så att man blir inte förvirrad. Så jag gör det. Så är det 4 multiplicerat med 2x, addera med y. Och då den här 4 multiplicerar vi till båda termer där. Så har vi 4 multiplicerar med 2x, är det ju 8x. Och sen 4 multiplicerar med y, det är det ju positiv 4y. Den är klar. Okej, ska vi titta på b? Där grön den här gången kanske. Så har jag 3 multiplicerar med y, så tar jag med 5x. Då har jag ju trean där som jag ska multiplicera in till båda. Så är det 3 multiplicerar med y, så är det 3y. Sen har jag 3 multiplicerar med negativ 5x. Så det är viktigt med negativ 5x. Så har jag negativ 15x. Och sen i sin då, så ser ni att ni har x igen, multiplicerar med x där igen. Så byter jag platsen på dem, så har jag x multiplicerar med x adderar med 3. Finns det punkter också, multiplikationspunkter. Så x måste vi multiplicera in till båda. Kom ihåg det hela tiden. Så har vi x multiplicerar med x är ju x upphöjt till 2. Sen x multiplicerar med positiv 3 är ju positiv 3x.